Det jag ska prata om är komplikationer till ryggbedövningar och symptom. Det är så här, i de allra flesta artiklar och i föreläsningar så använder man minst 80% av tiden att prata om riskfaktorer, riskgrupper. Och förutsätter att alla känner till symptomen och är i stånd till att diagnostisera. Tyvärr, när man läser flera fall så ser man att symptomen ofta har varit tydliga innan det blev alldeles uppenbart att den här allvarliga komplikationen har inträffat. Jag kommer till att mycket kort referera till det här med riskfaktorer och riskgrupper i epidemiologi, och så har jag lämnat också referenslista som ni kan läsa om alla de här frågorna om ni vill. Nästa fall då, får vi se hur ni svarar här. Det är alltså en 63-årig frisk kvinna, ramlar från en stege och ådrar sig ett rätt ordentligt thoraxtrauma med revbensfrakturer, hematopneumotorax och lungkontusion. Hon har aldrig fått antibiotika, för man tror hon håller på att få en pneumoni, när hon dag 4 får en torakal EDA som fungerar väl. 5 dagar efter att hon har fått EDA, det vill säga dag 9 efter olyckan, får hon kraftig smärta i nacken. Och man tänker då att det här är whiplash efter fallet, och sjukgymnasten ger henne varma omslag och hon tycker att det här hjälper. 2 dagar senare så larmar pumpen för högt tryck, och då tillkallar avdelningssköterskan narkos, och narkossyster spolar upp den här epiduralen. Och man sätter på pumpen igen, då fungerar det, patienten blir smärtfri också av den här smärtan hon fick strålande ned i axel och arm när man spolade upp katetern, men den släpper. Alla är nöjda, smärtlindringen fungerar, men 2 dagar senare så larmar pumpen igen. Och nu får hon bestående smärtan och narkossyster återigen spolar upp denna katetern. Ni blir tillfrågade antingen vid tidpunkt A, eller vid tidpunkt B, eller vid tidpunkt C. Vid vilken av dessa tillfällen skulle ni ha begitt er till patienten, om ni överhuvudtaget skulle ha begitt er till patienten? För alternativ D är att ni aldrig skulle ha begitt er till patienten. De flesta er skulle alltså ha begivit er till patienten vid tidpunkt A, alltså när hon klagade över smärta i nacken. Och några skulle ha kommit i alla fall någon gång. Ingen skulle ha gett lugnande besked. Och då kan jag säga, i det här fallet så var det en epidural abscess. Den sträckte sig från instickstället och upp i nacken. Och ingen narkosläkare var någon gång tillkallad, undtatt en tillfällig förbipasserande narkosläkare där hon satt och grät efter vid tidpunkt C då. Det här fallet är väldigt illustrativt, för att hon presenterar helt typiskt alla symptom som man kan förvänta sig vid en epidural abscess. Inflammationstecken, antingen systemiska, det vill säga från CRP till sepsis, eller lokala med tecken på lokal infektion kring instickstället, kan vara närvarande när som helst. Och det som är välkänt även för spontan epidural abscess är den här symptomprogressiviteten. Lokal smärta, lokal ryggsmärta. Hon hade alltså den här smärtan i nacken. Radikulär smärta, det strålade ut i armen. Och då är det välkänt, när den radikulära smärtan kommer, då är det väldigt nära på att den här allvarliga paraparesen eller tetraparesen kommer. Det som underlättar symptomdiagnostiken är ju förstås om patienten har lokala symptom. Det vägleder ju tanken, för det är påfallande hur ofta dessa patienter diagnostiseras först när paraparesen är ett faktum eller nära förestående. Det här är en studie från British Journal of Anesthesia, en stor prospektiv studie man gjorde i Storbritannien. Och där ser ni 9 patienter, där har vi dem, med lokala symptom. Alla återställda med behandling. Och där har vi alltså, de lokala symptomen var vägledande i diagnostiken. Men de stackarna utan lokala symptom, det blev bara en återställd.
Så det här är ett tillstånd som kan vara mycket svårdiagnostiserad, och då vill det till så att man vet vad som ska vara varningsklockorna. Behandlingen då, ja, antibiotika och i de flesta fall även kirurgi. Vår patient opererades och klarade sig utan neurologiska men. Hur ska vi då undvika epidurala abscesser? Ja, aseptisk teknik förstås. Men det blir allt mer utbrett, och den påfallande hur ofta kliniker där man har haft den här komplikationen, man börjar att tunnelera. Men för att upptäcka, alltså tunnelera epiduralkateter när man anlägger dem eller lägga om dem tunnelerad för att undvika epiduralabscessen om patienten ska ha dem länge. Och det är ju de här thoraxtraumarna, pankreatiter och så vidare. Daglig inspektion, det vet vi på avdelningarna, har de guidelines, de daglig inspektion, och det vill till så att de inspekterar och meddelar narkos. Det vill säga narkosläkare, inte narkossyster, meddelar oss narkosläkare om det är något som är avvikande. Ser det infekterad ut? Får patienten ont? Det är alltså direkt kommunikation med narkosläkare som är betydelsefullt. Ofta ser man att antingen har man inte uppmärksammat symptomen eller så har man kommunicerat dem till fel person som heller inte har uppmärksammat. Och då hjälper det inte alla de här fina PM:en vi skriver till avdelningarna. Nu kommer vi till era svar då. Jämfört med den här, ni hade svarat, de flesta hade faktiskt svarat att bakteriell meningit förekommer en på 10 000. Det är det faktiskt inte. Det är närmare en på 100 000 per år i Sverige. Alltså en på 100 000 personer år. Och då är det ganska anmärkningsvärt när ni ser de här siffrorna. Här ser ni en på 1000 patientdagar, det är prospektiva data från Breivik. Och det är för det att det är liggtiden som ökar risken. Så en på 1000 patientdagar med epiduralkateter. Thoraxtrauma, en på 2000. En prospektiv studie som ni ser gammal. Men jag kan ju skämmas, men ändå vara ärlig och säga. I Kalmar län har vi på 10 år haft 3 fall av epiduralabscess. Alla 3 efter thoraxtrauma. Vi lägger inte 25 epiduraler för thoraxtrauma per år. Sådana 3 på 250 kan man säga. Och sen en alldeles färsk studie. Kärlkirurgiska patienter är överrepresenterade 1 på 1000. Så här har ni alltså att epidural abscess efter epidural är vanligare än bakteriell meningit. Men man tänker direkt på bakteriell meningit vid den klassiska symptomatologin. Men när en patient har det här klassiska symptom på epidural abscess är det väldigt lätt att det missas. Här är det jag sagt. Thoraxtrauma, kärlpatienter över 5 dagar anses öka risken. Och förstås riskgrupperna är ju patienter med immunosuppression. De har ökad risk.